av innan, så att jag trodde inte jag skulle få vara med om någon mer, men det är alltid roligt att spela inför hemmabasen. Du stretchade där med Elias och Landeskog, lugnar du ner Elias eller? Ja, han var nervös säger han ju, jag vet inte varför, men jag kommer ihåg min första gång också. Det är lite överväldigande ibland kanske, och man vill göra så mycket och så vet man inte vad man ska göra, och så att, men jag tycker ändå att han har hållit till bra. Skön kille, jag känner ju de flesta uppe i Vancouver där som spelar med han, så att jag har bara hört bra saker om han, så att det är roligt att han är här och välförtjänt också. Något annat kul från kvällens övningar? Ja, det är roligt att träffa alla bara och snacka lite skit och hänga liksom. Det blir inte så ofta på en säsong som man är i den här atmosfären och alla är på samma lag i stort sett. Ofta spelar man mot varandra, så att det är mest roligt. Sen är det alltid roligt att det är lite svenskar också, så man kan få hänga lite och snacka lite svenska och catch up. Du stod och pratade länge med Letang där innan, när du kom ut på isen. Ja, han har känt länge också. Han är en oerhört bra kille som varit med ett tag också. Så att, det är många här nu som han har spelat mot länge och spelat ett par sådana här ihop med. Så att det är alltid roligt att ses och snacka lite och se hur det går och hur man känner sig. Och lite tips och tricks och hit och dit. Passningsmoment? Ja, men de skickade ut mig först. Jag hade inte en chans ju. Jag har ingen aning om vad vi skulle göra. Så jag var guinea pig, så att jag visste att det kan inte bli något bra utav det här, men det är roligt. Hade jag fått en rerun så hade jag nog bättre, tror jag. Ja. Ser du på Henke då som fick vinna? Ja, det är kul. Rik ska bli rikare, vet du. Det var det första jag sa till han. Så det är roligt givetvis. Han är otroligt bra, så att det var roligt att någon svensk fick vinna någonting i alla fall. Vad säger du om att han vann Håkan där och körde som sin låt? Hörde du det? Gjorde han det? Ja, nej, jag är inget. Tyvärr måste jag säga att jag är inget Håkan-fan. Sen gör han ju otroligt bra musik, just inte min smak tyvärr. Jag vet att Henke älskar Håkan, så att det var kul att han fick vara med och bestämma lite och skicka över han hit också. Vad hade du valt för låt? Jag? Jag vet inte. Highway to Hell, AC/DC hade jag valt. Bara kör, vi vet det. Ja. Klassisk rock är bästa. Är det rock som gäller för dig eller vad gäller? Nej, det är allt möjligt. Jag gillar mycket old school rock är min grej lite. Sen lyssnar jag mycket radio. Jag kör rätt mycket country sen flyttade jag hit faktiskt. Tycker jag det är trevligt. Det är rolig musik. Jag är alltid på bra humör. Men du är 3-3 då? Det är väl kul? Ja, det ska bli kul. Jag har ju varit ett par år här nu. Så det är alltid bra. Så att, får man se hur man känner sig imorgon.